Ja, då kan vi summera dagens seriematch mot Lagunda. Som har varit en solskenshistoria på många sätt. Naturligtvis från en klarblå himmel, men också spelmässigt. Åtminstone de två sista perioderna då vi också har fått utdelning på vår press. Det har blivit en del mål. Men här på slutet av Lagunda rättvist jämnat ut spelet lite grann, och det var oerhört nära ett fint nickmål från Lagunda, och nu ska vi se om de lyckas pressa in eller om det blir lite... Nej, Sigrid lyckas norpa den också, och så ska vi se om hon kan rulla ut bollen för ett bra uppspel. Vi har lyckats hålla den på marken och bra passningsspel. Här slår Anna upp bollen och Felicia har legat på spets och haft några bra chanser. Där blåser vår duktiga domare Julia av. Och vi tackar Lagunda så himla mycket för match. Samtidigt som våra tankar nu då går till det andra laget som är och spelar på SAIF-cupen en hel dag. Där har det börjat med en uddamålsförlust mot SAIF själva. Och sen vinst mot Hagby har vi hört. Vi har fått rapporter om. Men vi avslutar det här med att tacka för match. Ja. Härligt med applåder för varandra. Och så får vi se vilken som börjar. Ja, vad roligt att vi hade med Stina, Hedda och Maja också och spela. Så får vi köra vågen också för publiken. Ja, då ska vi se om de kan formera sig för vågen. Vi står lite på fel planhalva, känns det som. Andra sidan är klara! Jajamensan, fattas bara! Bra tjejer! Bra tjejer! Bra kört tjejer!